Ska till Gällö imorgon och åka skidor. Så som jag pratade om i förra vloggen, att jag ska försöka vänja mig tidigare med snö då. Så att imorgon bitti ska jag dit med Åsarna Ski Academy och åka lite grann. Så nu håller jag på att ställa i ordning. Så jag har vintertruger på stavarna. Alltså ja, vanliga truger istället för rullskyddsspetsar. Annars blir det inga kul att åka skidor. De såg fräscha ut, de skruvar vi på. Ska vi ha ett par skidor då? Ha träningsskidor. De här har inte jag lagt på skyddsparaffin, säger jag nu. Det var ju mindre bra. Det är ju träningsskidor, så det var väl inte hela världen, men... Sen är det ju ypperligt att åka in nya skorna. Nya pjäxor här till vintern. Skatepjäxor är det här. Karbon. Lätt och fin. Men det brukar behövas några pass för att åka in dem så att de formar sig lite efter foten. Annars brukar man kunna få kramp och lite ont i början. Så det är bra att smygstarta med lite sånt så tidigt som möjligt. Ska vi ringa John och höra? Hej på dig. Tjena. Tjena. Ska du till Gällö imorgon? Nej, jag ska inte det. Jag tänkte att jag skulle följa, men jag håller mig hemma. Ja, men fan vad skönt, för då kan jag åka dit. Ja, men ja, jo. För jag tänkte, jag vill ju inte dit om du ska dit, eller? Nej, men då är ju där jag... Ja, exakt. Nej, men bara att jag är där, liksom. Ja. Fan. Nej, men fan, far dit. Jag håller mig hemma, ja. Ja, men bra det. Så... Det är lugnast så. Ja, känns så. Ja, men bra. Ja. Ja, just. Nej, men vi vallade väl upp dem här då. Eftersom att jag inte hade någon skyddsparaffin på innan. Tror jag bara tar sån här flytande paraffin. Det är enkelt. Då kan jag bara borsta av det imorgon. Borsta rent dem bara. Det är smidigt det här då. Inte mina bästa skidor det här säger jag, men det spelar ingen roll. Det är ju träningsskidor. De här hade jag i våras när jag åkte mycket på fjället, så de har fått någon repa. Men det är ju därför man har träningsskidor. Ett par som man kan vara lite mer oaktsam med. Det är ju inte så att man åker runt med sina bra tävlingsskidor och tränar och sådär, då blir det ju inte så bra. Så man ska alltid ha ett par som man inte behöver vara rädd om man får någon repa på då. Ja. Oj. Ja, ja. Det blir bra. Ja, det blir bra det här. Lite skotrar då. Kanske man ska ha tagit dem då. Blåst runt ett varv. Då hade nog många blivit imponerad. Det här var ju nästan fränastan. Det går fint i alla fall. Lite ovant i början, men nu känns det bra. Därför är det bra att få lite sådana här pass ibland och vänja sig med snön och underlaget. Det är lite annan balans som krävs. Det är ju en gammal militär
anläggning det här, men det kanske jag berättade tidigare i någon vlogg. Och jag ska fortsätta här, så det blir väl runt 2 timmar. Då är vi klar. Kaffe och macka på vägen hem. 2:10 blev det. Fint väder. Får vi hem. Idag blir det till att testa tryffelrisotten jag köpte. Vi får väl se vad det blir för någonting. Jag har ingen aning faktiskt. Men tryffel är gott, så vi får väl se. Köpte ju mycket parmesan också i Italien. Jävligt god. För jag köpte 2,5 kilo parmesan, så det var fint. Kommer vi nät upp? Mm. Sätter vi igång och ser vad det blir. Till det ska vara lite ren entrecote lyxa till det. Från Gillerén och Vilt. Men vi nöjer oss med en bit. För den var ganska stor, så vi sparar den här till imorgon eller någonting. Luktar det? Det är någon krydda här i, ja. Mm-hmm. Det är grönt. Det blir nog bra. Det luktar gött. Tror inte det är äckligt i alla fall. Nej. Oj, det var mycket det där. Det är gott. Vitlök. Det smakar ju inget där. Lite kräfta. Sparris. Mm. Mycket parmesan ska det vara. Osten har vi kvar. Ja, osten har vi kvar. Gud vad gott det här var. Mm. Mamma. Mycket, mycket bra. Tänk att jag var aldrig av med det. Nej, här ligger hasarna. Var inte så fult väder nu eller? Det här var jävligt fint. Fan, det är gött. Konstigt mönster. Va? Det är ett konstigt mönster. Spring in där. Följ mig. Lite löpning med John. Nu är lördag eftermiddag. Det är en halv timme. Har vi sprungit. Så nu ska jag gå hem till Rätan och äta på restaurang faktiskt. Så det blir trevligt. Absolut ingenting för mig. Det är bara slänga. Men sluta.
Hade vi slut på ägg? Blev vi utan ägg idag. Dags för ett grispass. 4 gånger 5000 meter på Skiergen. Så att det blir någonting att bita i. Inte alls kul, men jobbigt är det. Så då ska det göras. Lite uppvärmning. Sen är det bara att köra igång så man blir klar med det. Då är vi klar. Det här är ju ett pass som jag och Anders Högberg, alltså tränaren då, vill köra då för att se om man utvecklar överkroppsstyrkan då och sådär. Så när jag kör de här 4-5 tusingarna så försöker få så hög totalvatt som möjligt då. Jag hade i alla fall 17.49 på sista 5 000 metern då, snittvatt på 286. Sen om det var snabbast eller långsammast, det håller jag för mig själv. Ja, syftet är som sagt att försöka få så hög snittvatt som möjligt på de här fyra då. Jag kör alltid på motstånd 8. Tycker 10 blir lite för seg då. 8 tycker jag blir lite mer lik stakning ute då. Inte för lätt och inte för tungt då. Så man kan hålla bra frekvens. Jag har väl maxa 5000 meter, men det var nog... Ja, det var nog 4 år sedan och då tror jag hade 17.40 där kring. Då körde jag på motstånd 7. Så starkare har jag blivit. Skulle jag köra en max nu, då skulle jag ta 17.40, så är det ju. Men nu blir det ju att man får försöka hålla sig lite lugn då. Sen är ju skier ganska speciellt också. Det blir ju inte... Sen vill man jämföra de här tiderna på 5000 meter, då... Det blir ju svårt då, eftersom att en större, mer muskulös person drar ju mer watt. Så är det ju. Och en mindre person drar ju mindre. Så man måste ju i så fall slå ut watt per kilo kroppsvikt då. Det är väl det som blir intressant. En större person får ju dra på mer vikt utomhus och ja, tvärtom då. Så att det är väl egentligen watt per kilo kroppsvikt som är intressant att kolla på då, när man kör. Ja, men typ såna här övningar då. Det är söndag. Vloggen ska avslutas här och jag vet inte om jag berättar det, eller det har jag nog inte, att vi ska till Mallis, Mallorca, på onsdag. Så det blir en vecka med träning på Mallis då. Emily ska med också, hon blir lite allt i allo, hon blir filmare och hjälpassistent. Så att ja, nästa veckas vlogg blir på Mallis. Sen får vi se om jag hinner få upp den på måndag eller tisdag där då, men... Det blir i alla fall en vlogg, så vi syns nästa vecka. Gilla videon och prenumerera på kanalen så syns vi då. Ha det bra, hej!